13.44. Eh, graferna till funktionen y är lika med 0,25x minus 4 och y är lika med x fjärdedelar är parallella. Förklara hur man kan se detta utan att rita graferna. Eh, kan man säga så här att k1 kan ni förklara så här. k1 måste vara lika med k2. Och k1 på det första där är 0,25. 25 och k1 till det andra är en fjärdedel. Och det här 0,25 är det samma som en fjärdedel och det här är en fjärdedel. Eller tvärtom, ni kan omvandla en fjärdedel till 0,25. Det är ingen betydelse alls. Då där de är lika, då är de parallella. Du, ni behöver inte rita graferna om man ser så.